kunde förstå vad det går av pappa om dagen, Jens. Han äger sig så länge. Ja, igår så menade han att inte maten var riktigt tillavet heller. Jag förstår inte annat, Jens, än att han är ute när mamma sitter inne. Han är inne när mamma sticker ut. Därför skönner du väl att vi må finne på en lösning som blir bra till slut. Bara överlatt om ni ting till mamma. Vackra fäller, det grejer hon så lätt. Vill du bara lägga märke till att mammas lur är smil, ja, det har du ganska säkert fått oss rätt. Att pappa blir surare och surare och surare, mamma blir lurare och lurare och lurare. Jag skall ge sidare, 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 att han skall bli blidare och blidare och blidare. Är det nu iria, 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 kär som sidorna, sidorna, sidorna? Jo, pappa kritik om maten han fick. Vill gå över med Norex ett däck. Jag har förstått det var det enda gott att det var Norex ett däck som klarte biffen flott. För den är uundvärlig, härlig i ett och allt. Jag klart att det var Norex. Ja, Norex ett däck som det gällt till all slags mat. I saus och i salat. Så husk att Norex ett däck gör smaken delikat. Och det har mamma funnit ut, förstår du. Och nu är hon gav i butiken, butiken, butiken. Och för Norex är däcken, är däcken, är däcken. Och vet dere vad, dere vad, dere vad. Jo, pappa blir gladare och gladare och gladare. Mamma sa glider, glider, glider. Man skall bli bedre och bedre och bedre. Maken blir frisk, helt ubekänt och fisk. Brut Norex är ditt utan risk. På sig alltid när jag är i butiken och får Norex eddik, den naturgärde eddiken.